snygga attacker. Det här är Jürgen Sundqvist som smäller ner Tony Kekkonen som får kliva av isen efter det här. Det kan ju inte bli bättre egentligen. Men är det huvudet eller? Ja, men det är det som är bra här. Kekkonen tittar ju upp innan så att han kör inte ner huvudet bara rakt ner och åker in. För då hade det här blivit en avstängning.